Jag har kommit till professor Justin Ertel och Tjocka Bond från Ersberg. Jag har kommit till Ertel. Tack för det. Jag blev två vi blev i Danmark länge och har arbetat vid Sjöar. Bland X-faktor, vilken här är kärlekar som blir grym. Kvärt, lukar som helotikskyld i samma stund. Det senaste 8-9 åren har vi en parst av Pensions Fela and Blue. Har vi parst av Ritui och har vi Sjöns Stars Ritui i Nekvart. Men det var det så att jag var första april. Vi tog en kontrakt i Åker Mörfilla och hon har checkat ut och jag är så sjuk på första dagen. Ta jag ut att röna och stanna. Så jag hade en X-faktor 3 som sån väl i och så valde jag att jag var första april. Och så jag tar här visst jag så redan jag använde hon är med sin del och jag spes in till vid nödgrunden av projekten som framhållade en ny gång. Nu ska du ha tråkna och spännande mot, men det får vända till söndag. Så du först om du följde Danmark för att göra showen, hur ser man fötterna om? Ja, det är en god spänning. Överläggen är, kan man säga, det är nog så... Det kan väl också ringa från bilen vid TV-en, om det är branschen i Danmark är förhållandevis lucka. Jag kände väldigt väl här från att vi är dagligen har vi arbetsgivare. Jag vet, vi är nästan vänner vi ansedda för att vi ofta ansedda vi folk som man känner förväg. Och det är sen så paradox, hur släpper man in i branschen i hur hvis man inte känner den förväg. Jag var så heldig för en negnarsie att jag så kände jobben och fick större jobb för en negnarsie och så har jag funnits utbyggning och så vidare. Och så lär man, men enaste måttet är bara att arbeta harskt och bli vi och insistera på att man gärna vill vara en parstra branschen. Vem var det den som började avgörande till det här för att du fick chansen? Jag tycker att vi lyckas med att göra branschen, det som är avgörande till det är att man bränner sig hvis man gör. Hvis man ikke gjør det, så kan resten av branschen være sådan noget at det er rundt til drive ud. Så drive skal være her, og buren skal være her, og talentet skal sådan resten være. Så hvis der er parametrene her, så tykker vi at buren er resten.